Det är ju en del jobb att göra bedömningsmatriser, så givetvis vill du gärna kunna återanvända de du har gjort. Precis som med allt annat material i Canvas går det naturligtvis utmärkt att gå till inställningar och sedan välja importera för att hämta från en annan kurs. Men just när det gäller bedömningsmatriser så finns det ett ännu enklare sätt. Om du går till en uppgift och klickar på knappen för att lägga till matris så kan du sedan välja Hitta en matris. Och då hittar du bedömningsmatriserna från alla de kurser du har. Och det är faktiskt bara att markera den du vill ha och sedan klicka på rubriken så får du in den bedömningsmatrisen. En sak som är väldigt bra att tänka på är om du vill redigera en matris som du har hämtat in från samma kurs. Ta då för vana att du också ändrar någonting i namnet. Jag bara sätter en ny siffra här. Så blir det en ny kopia av den här matrisen och du riskerar inte att något skrivs över. Ofta föreslår Canvas själv också att du ska göra detta. Men nu går det alldeles utmärkt att redigera den här matrisen.